but I'm a huge Karvava fan. And when I was 5 years old, she won with Fångarna's tournament. And since that, I've been hooked. Since that, I've been loving Eurovision Song Contest. So, we have a little performance for you. We need hand mics, please. The hand microphone. Fast jag inte kan förstå att finns det tid för skratt när jag börjar om igen. Känner doften från en stilla ocean. Plötsligt står jag i en levande orkör. Jag vaknar av en stormvind. Fast för dig ingenting kan hindra mig när det blåser.